p 5. Rita grafen till y är lika med 5 minus 2x. Vad betyder den? Om ni kan inte använda k och m-värde så det är det lika bra att använda ä, tabell. då. E, jag ska göra först med k och m-värde. och Sen gör jag med tabell för de som kan inte det. Kan inte den här bara att se. Vad säger det till oss? Vi har k-värde som är negativt 2, alltså vi sjunker, eh, vi faller två steg i y-värdet, varje x-värde till höger, det betyder det. Och vi börjar i femman. Så om man tittar på vad jag gör nu, där är den. Min första punkt, därför det börjar med femman. Och varje steg till höger jag skulle gå Två steg neråt därför det var negativ två. Och sen neråt. Så som ni ser nu att det är nästan, ni kan se redan vad det är. X, N, vad är linjet, linjen. Eh, om ni ser det, om jag kan använda den här funktionen då. så ser är Linje. För de som inte kan så berättar jag om hur gör man. Där måste man ha x och y. Så kan man göra en, en -värde. Det är väl så. Det räcker med två, men som jag såg förra gången så gör ni med tre så att ni vet äh, att ni äh, ni gör det riktiga då. Den tredje är det. Eh, kontroll på något sätt. Så jag börjar med 0. Så när x är 0 så har jag 5. Så jag har 0 och 5. Alltså 0 är x och 5. Där punkten. Och sen när x är 1 så 2 gånger 1 är 2. Då har jag 3. Så ser ni att jag är där. Den punkten. B-punkten som ni ser där. Och sen när jag har. X är 2, så 2 gånger 2 är 4, så 5 minus 4 är 1. Så 2 och 1. När man är klart med 3, det räcker med 3. Det, egentligen det räcker med 2, men för att se till att det är rätt, den tredje är det kontroll, kontrollpunkten, om man ser så, om de alla tre ligger i samma punkt, det betyder att den fortsätter bara så. E om ni kan inte göra det första som jag gjorde, åtminstone den här andra värdetabellen kan hjälpa er att uh, rita grafen. Uh, I er Miniräknare finns också ett sätt att göra det. Om ni är tillåtna att göra det, så kan ni göra på det sättet också. Det ska vara ändra. Och ni ser min uh, skärm nu, miniräknare-skärm. Så går man till meny, Så väljer man graf igen då och x. Och skriver man 5 minus 2x, alltså x hittar ni under alfa, inte det x under, under alfa ni ska använda. Och sen ska vi dra f6. Så ni ser det exakt samma som vi har gjort innan. Den där punkten är 5, 0 och 5. I was sent for chatter for a so